jag har ingen hjälm. Fan, har du ingen hjälm för? God morgon! Och käffla, fläbba, tjabba, blä! Och käften tror jag du sa. Ska jag vara helt ärlig, idag känns det lite som när vi sköt upp fisken i rymden typ. Ja. Det blir ju succé. Ja, men det är lite hjärndött, men jävligt kul. Ja, det är typ ett av våra roligaste tycker jag. Alltså spelat in. Ja. Ja, det var man kan säga som så här att det var kul att spela in. Det blev ett roligt avsnitt, men det kanske var lite halvpuckat, det var det ju. Ja. Det var det. Och det är det den andra gången också. Ja. Det är så här, vi har hittat en grusplätt där vi kommer köra dropptester på med våran drönare. Ja. Och då har vi med två grejer då. Vilka håller bäst mellan en iPhone eller en GoPro? Ja. Du vet, GoPro. Ta med den här, man hör inte vad man säger. GoPro, den ska ju hålla för vad som helst. Man ska kunna dyka ner 17 000 meter. Man ska kunna släppa den uppifrån ett flygplan som flyger 14 mil upp, säger de. Och släppa, och så ska det funka. Ja. Så vi ska testa om det går. Jag är typ helt säker att båda håller på 10 meter alltså. Ja. Jag tror verkligen det. Alltså, håller... Då betyder det alltså att man ska kunna gå in och använda skiten. Mm. Man kan starta den och... Det här är ju för fan, det är ju våran GoPro 5. Ja, men vi behöver en ny. Nej, ja. Men ska vi köra igång då? Ska vi börja med GoPro? Ska jag visa? Nej, vi ska börja med att hitta hjälm till dig. Ja, just det, hjälm först. Ja, du kan inte gå runt sådär. Nej. Vi har ju testat det här igår, bara på, inte med en telefon utan bara... Med en annan grej. Med Kalles hund. En insektsnyckel har vi. Alltså det är ju så här, vi har gått ingenjörsutbildning. Kommentera om ni säger insektsnyckel. Tanken är ju att vi ska, när han väl åker upp, det kommer vara en tyngd i den också. När ja, han väl, kommer hänga en GoPro här nere, eller med åkmobil då. När han väl åker upp så kommer vi bobblat här, fram och tillbaka. Ja. Och då kommer han släppa det. Ja. Och det är alltså ett professionellt dropptest. Det är ingenjörsgrej liksom. Av JLC. JLC Engineering. Oh ja, där har vi en bra hjälm alltså. Om 3 månader kommer vi titta på det här klippet och säga vad fan håller vi på med. Ja. Ja, men det är sånt vi håller på med. Det är inte första gången i så fall. Nej. Snyggt. Den höll. Snabbt. Ska du släppa? Ja. Jag släpper det. Den kan åka dit då. Nej, inte det. Hoppa inte här också. Utmanaren redo och det går på. Då får vi... GoPro är på! Nu är vi 30 meter upp här nu! Vi är 30 meter! Är det 11 meter upp? Ja! Ja. Nu kör vi! Eva? Ja! Oj. Ja, den filmar. Höll den? Jag tror den filmar. Ja, det är den. Ja, det är. Ser du det? Mm. Mitt på skärmen. Men då borde ju linsen gått sönder, inte. Ser du det? Den har fan släppt. Den har släppt. Den fungerar, ser du där? På skärmen. Ja. Men ska vi inte dra upp den 100 bara för att se om så att den, ifall den går sönder helt? Jo, det kan vi. Jo, kan vi. Så kör vi iPhone efter då. Ja, vi gör det. Åk upp där, ja. Åk upp där. Jävla smäll! Ja, den lyser fortfarande skärmen. Ja, då kan vi konstatera att GoPro är bra skit. Eller? Ja. Jag kan säga så här också. Den kommer inte fungera. Den fungerar inte så som den ska göra. Nej. Att man kan ha under vatten. Den hade inte fungerat haft under vattnet. Nej. Nej, precis. Den är inte fullt fungerlig. Jag tycker mitt betyg för GoPro är faktiskt en tumme ner. Ja. För den ska klara mer än 11 meter tills skärmen. Ja. Vad fan är definitivt. Det ska vara mer stöthålig. Ja. Jag tror att den, om den hade landat annorlunda så hade den nog hållit. Ja. Men nu landar den ju på den här, alltså linsen. Så jag tror det är därför. Ja. Vad är ni för betyg då?
2, alltså 10. Tummen ner alltså? Ja. 2 av 10? Ja. Ja, men då är det tummen ner. Ja. Det är tummen ner på den här. Vi måste köpa ny. Ska vi dra upp iPhone 10 meter och se om den har LED? Ja. Ja. Här ser man. Kan man, vi kan ta en selfie här först så kan vi se om vi kan se den sen. Grymt! Snyggt! Bra, då vet vi att den funkar. 10 meter iPhone-test. Vad tror ni? Jag tror den kommer hålla 10 meter. Jag tror också den kommer hålla. Ja, vi får se. Se här, den har ju sånt helt bulletproof skal här som vi har satt på. Ja. Ser du det? Ja. Så det är ju sånt, det här tål ju kulor. Alltså det här tål pansarvagn. Ja, 10 meter! Är det 10? Är det 10? Ja, det är ingenting. Den höll va? Den fungerar hur bra som helst. Skärmen höll också. Kolla nu. Kolla. Nej, men... Nej. Syns det? Ja. Den är mycket bättre än GoPro nu. Ser vi? Och alltså den funkar helt. Den är hel. Kolla. Lås upp. Touchen fungerar. Ja, då är det 100 meter som gäller. Ja. 100 meter iPhone. Alltså, den här kan hålla 100 meter. Nej, jag tror inte den klarar 100. Jag tror inte heller det. Nu är det någon som kör drönare, hörni. Jag kommer med den! Chans att den klarar det här. Den fungerar. Nej. Jo. Nej. 100 meter på asfalt. Alltså skärmen är ju sen och den är ju trasig. Oj. Men kolla hemknappen. Den slog drönaren. Ja, där ser man. Där ser man att den fungerar. Ja, 14.50, vad står det? 6. 14.56, den funkar. Vi låser där. Låser. Där. Alltså skärmen är ju trasig, du får ju byta skärm. Då ja. Fungerar den ju. Ja, nu är den avstängd. Ser du? Ja, det lyser. Så mobilen fungerar ju. Skärmen är ju astrasig. Vänta. Ja, man ser ju. Ja. Jävlar. Fan vad sjukt, 100 meter att den inte är helt jävla förstörd. Ja, det är ju sjukt ju. Men då vet ni det, ni ska köpa en iPhone istället för en GoPro. Exakt så här han ser ut när Kalle är ute på Port Slade. Då sänger en telefon ut sen när han kommer hem sen. Andras alltså, jag tar dem och bara. Ja. Har ni haft en sån där trasig telefon någon gång? Ja. Alla har lärt haft det tror jag. Ja, men jag har inte använt en sån. En gång tror jag. Alltså? Haft trasigt, ja, spruckit en gång eller två. Ja, men då får du en nu. Ja, där är det. Ja. Den klarar alltså 100 meter. Ja, det är helt sikt. Jag trodde faktiskt förvånad. Inte. Men jag är asbesviken på GoPro. Mm. Jävlar vad dålig den var. Ja, den trodde man ju verkligen på i så fall. Jag ja. Trodde ju den skulle klara typ 50 meter. Ja. Men kan det vara att den är mer kompakt och liksom det smäller hårdare i asfalten? Ja. Det ska dock bli spännande att se om materialet går att använda från just GoPro. Det vet vi inte, det vet ju ni. Det ska bli, eller ja, det hade varit jävligt kul att testa iPhone X. Mm. Dyrt dock. Men, ja, men en iPhone X med det där skalet du pratar om. Mm. Ja, det finns ett skal som alltså de skryter så jäkla mycket med att det klarar allt. Liksom. Det finns, jag har sett videos på Instagram. Där de sätter på ett sånt skal på en annan iPhone X och spikar ner en spik. Oj. I en bräda liksom. Om ni tummar upp det här klippet så vi får över 50 000 likes, då testar vi en iPhone X. Mm. Jag är nästan så jag inte vill att ni ska göra det, för jag är inte sugen på att lägga de pengarna på det. Nej, det är mycket, det, vad kan det? Men man är också jävligt men nyfiken. Men ska vi ta och jämföra med Samsung då också? När vi ändå är i farten, vad fan? Men fan, du, det är 20 000 typ. Ja. Fast men, ingen dumme det. Om vi får 70 000 likes så kör vi med Samsung också. Får vi 50 000 likes, då kör vi iPhone X med det här sjuka skalet som de säger ska vara bra. Mm. Och får vi 100 000 likes på det här, då jämför vi iPhone X mot Samsungs värsting. Alltså, vad heter då, den? Galaxy? Och då åker vi ut till en, vi åker ut till en öppen privat plats med asfalt. Ja. Och så drar vi upp 500 meter. Men, tumma upp det, kul. Som sagt, om ni vill se mer. Ja, vet ni vad? Vi syns i nästa avsnitt, för nu måste vi åka och köpa din telefon. Lyssna på podden och kolla här och hej och... Ja, lyssna på podden och kolla här och hej och... Jävlar!